Du, kan du koppla mig till kungen här eller står massa sjuka sjömän här och skjuter massa sjö? Bara skynda för fan, det är helt sjukt. Jag har ingen fara, jag kopplar dig. Vänta ett ögonblick. Ja, men tack du. Där. Det bra. Det går inte fram någon signal. Nej, okej. Okay. Vänta, jag ska testa en grej här. Snabba på nu. Vi tar den här då. Här då, kanske. Och den där. Nu då? Nu då? Nej, det är fan inte. Nej, okej, okay, vänta då. Om vi... Nej. Den. Ett ögonblick, jag ska bara, om vi tar tillbaka. Mayday, det är någonting som har hänt här. Vänta, om jag vrider... Här då? Där? Nej. Nej. Okej, okay. Jag ska bara pröva en sista sån. Det verkar inte... Jag ringer dig på måndag.